Jag har idag beslutat att häva beslutet om häktning av Julian Assange i hans frånvaro och att återkalla den europeiska arresteringsordern om att han ska överlämnas till Sverige. Aldrig har åklagare Marianne Ny upplevt ett fall med mer uppmärksamhet och aldrig har hon behövt ägna sig åt att lämna ut lika mycket offentliga handlingar från sitt arbete som i fallet med Julian Assange. Idag kom alltså beskedet att den svenska häktningsordern mot WikiLeaks-grundaren nu hävs. Assange advokat beskriver det som en total seger för mannen som tillbringat de senaste åren på Ecuadors ambassad. Och även om de svenska åklagarna inte anser att det längre finns möjlighet att få Assange till Sverige inom en överskådlig framtid, så gick det att märka en viss besvikelse hos de för övrigt strikt formella åklagarna. Det är otillfredsställande att vi har behövt lägga ner på grund av en formalitet och att vi inte har kunnat ta ställning till vad vi egentligen tycker i skuldfrågan. Vad skulle du vilja att den här utredningen var idag? Jag kan inte uttala mig om det. Vi har det läget vi har idag och det blir bara spekulationer. Om eventuella amerikanska påtryckningar i fallet, alltså från myndigheter att få Assange till USA för de brott han anses ha begått i samband med WikiLeaks publiceringar och om det kan ha påverkat utredningen, det var inget som åklagarna säger sig ha utsatts för. Däremot meddelade Marianne Ny att man i mars blivit kontaktad per mail av någon som utgav sig från att vara från FBI med frågor om utredningen. Vi uppfattade nog närmast som ett försök att få information. Men det fanns ju information på hemsidan så att det var ju lätt att nå. Du sa att du inte fick det mejlet, men vem fick mejlet och kan den personen ha kvar mejlet? Det var min biträdande åklagare Ingrid Isgren och jag tror inte att hon har kvar det efter att vi hade diskuterat vad denna personen kunde tänkas vilja. Betraktar ni det som ett olämpligt sätt att komma i kontakt med? Nej, och det är inte olämpligt heller när ni kontaktar mig.